girls. Ni kan gå på bussen. Alla förutom Jonna är här. Men jag kan ringa henne. Nej, hon svarar inte. Okej, men då får vi skita i hennes. Ja. Okej, de här t-shirtarna ska ni på under hela lägret. Hur långt är det kvar? Tysta och lyssna nu. Nej, men hur långt är det kvar? Tysta! Och käften! Fan. Pappa, vakna för fan! Jag försov mig, jag är jätteförtjänad. Kör mig! Titta så fina med fina där, din morsa. Du är ganska lik henne. Käften. Det ska bli väl kul att åka iväg på läger? Va? Mm. Tror du det är bra för dig att åka iväg, träffa lite kompisar och inte sitta och trycka på din mobiltelefon alla dagarna? Eller hur? Så kan jag spela in lite låtar också. Ja, vad ska ni göra när ni kommer fram då? Vänner. Men Glenda kommer dit va? Dagen kommer se ut så här. Vi börjar packa upp våra väskor. Och sen kommer vi att välja sovplatser. Och sen kommer... Oj, ursäkta, vänta. Mm, hallå? Ja, men det är okej att hon kommer sent. Ja, men det är okej. Så då syns vi sen. Hej! Okej, ikväll så ska vi göra aktiviteten. Vadå för aktiviteten? Det blir lägerfest. Ja! Ja, yes! Yes! Så... Nu kan ni välja varsitt rum. Gud vad kul, ska du göra en lägerfest? Nej, det gör det kommer bli jättekul. Ja, men jag tycker det i alla fall. Men kan vi inte gå ut och kolla lite? Ja visst. I alla fall lite stiga. Mm. Alltså jag... Jo, men jag ser jättemycket fram emot där. Jag måste gå på toa. Mm.
Har du nu så bra på läget, min lilla... Här inne är det. Fan vad gött, vi slipper klimpa. Är det någon som har sett Caprice? Jag såg henne gå på toa innan, men sen har jag inte sett henne. Ja, hon gick iväg för sig själv. Ja, jag vet inte var hon är i alla fall. Hon är säkert ute och tjuvräkar. Nej, lägg av nu. Okej, hon är väl här någonstans. Kan inte du åka ut och leta efter henne? Ja, visst. Caprice! Hallå, är du här? Caprice, är du här? Jag hittar verkligen inte henne. Men jag drar in till stan och kollar om hon har gått dit eller något. Ja, jag drar upp skogen sen och går jag tillbaka hit och håller koll på alla andra. Skogen och leta efter henne och så ska jag göra henne till henne. Mm, okej. Okay. Fan, ingen täckning. Capri? Jag vet inte, men jag vill hem. Skitsamma, jag ska få gå och köpa. Ja, det gör jag också då. Det ska bli fett kul ikväll på strandfest nu. Ja, jag ser verkligen fram emot det. Ja. Men alltså, jag börjar bli jätteorolig nu. Var är ledarna egentligen? Ja, vi ska veta vad vi ska göra hela dagen idag. Vi får inte få mig själv och jag tog barn. Jag vill spela tennis i alla fall. Var gick Caprice? Vem bryr sig? Jag vet inte. Men hon har ju varit borta jättelänge. Ah. Ja, vad ska vi göra nu då? Vi kan gå ner till bryggan. Ja, men ledaren är inte här. Jag kan göra vad jag vill. Åh gud! Det var inte meningen att bli så illa. Det är chill. Du, jag ska nog ligga här och vila. Det blir nog en strandfest för mig. Hej! Hej! Vad är Glenda?
Hon blev slagen i ansiktet av en tennisboll. Ja, vad synd. Ja, jag ville verkligen att hon skulle komma. Ja, men tror du hon kommer senare då? Hoppas inte. Nej, hon vilar. Men det är lugnt, jag. Ja, men jag tror ändå jag går och kommer till. Men... Blod! Måste ha mera blod! Blod! Alltså för helvete, ge mig teckning! Vad fan? Vad gör du, ungjävel? Vi drar nu. Nej, men seriöst? Ja, vi måste.